Nyårshälsning? Nej, vad på engelska. Det du just såg. Han borde göra den. Vad ska jag göra? En nyårshälsning på engelska. English. Ja, det English please man. Det där var ju fruktansvärt. Filmar Det du? där var ja, nu filmar jag. Det där var ju fruktansvärt. Det här är inte en nyårshälsning. Men kör bara. Ey, kolla på den här då! Nej, kolla kolla på den här. han ska göra den. Jag är skitkass på det. Okej. Jag kommer inte vara rolig. Okej. Danke kommer Ey, vara kolla på den alltså. här snubben. Han ser ut som Bart Simpson. Det låter ju som en jävla skräckrelaterat. Okej. Nu. Skärpning. Kör. Nyårshälsning. Do it. Kör bara. Kör bara. Jo. Kom igen. Kör nu där. Ställ dig vid instrumenten där. Stå vid basen. Så man förstår att det är musikaliskt. Så du förstår. Kör. Vad ska man säga då? Ey. Hörru, inget lek nu. This is my best friend from 2011. And me and my best friend wish you a happy New Year's Eve with spectacular fireworks and a lot of love and beer and